Välkomna till den här lektionen som kommer ta upp mönstret State när vi ska titta på ett program som heter Tiny Illustrator, alltså ett enkelt ritprogram. Så vi får börja med att ladda ner det här programmet. Det är skapat av Mark-Olof Jarske på tyska, så credit till honom ursprungligen. Vi ska köra programmet och vi ska titta igenom koden så vi förstår vad som händer och hur det här fungerar, vad klasserna har för ansvar. Sen är vårt uppdrag att lägga till funktionalitet för att även radera linjer och även så att man ska kunna göra det, alltså lägga till den funktionaliteten i vårt GUI. Men för att det ska vara enklare att göra det här ska vi först omdesigna programmet med hjälp av mönstret State. Så vi börjar med att köra programmet. Då ser det ut så här. En tom yta, två knappar, Line Tool och Move Tool. Längst ner till vänster kan vi se vilken som är vald. Den ändrar sig om vi klickar här. Så med Line Tool kan vi rita ut linjer. Alltså vi trycker och håller nere musknappen och när linjen är färdig så släpper vi musknappen. Och väljer vi istället Move Tool så kan vi medan vi håller nere musknappen flytta en sån här linje. Inga konstigheter. Och här kan vi se ett klassdiagram för det här programmet. Där vi har en main här då som startar programmet och kör igång GUI. GUI har hand om sketchblock och sketchblock det är den här ritytan där vi ritar ut de här linjerna. Och en drawing controller som också får tillgång till den här sketchblock. Och drawing controller har en privat enum deklarerad inom sig som heter tool som används internt inom drawing controller för att ha koll på vilken tool vi har valt. Alltså är det att rita eller är det att flytta. Så main kör igång vårt GUI bara. GUI ser vi ju här då har ju tillgång till sketchblock, knappar för de här funktionaliteten som finns, en drawing controller och så den här labeln längst ner till vänster som visade vilken tool är det vi har valt. Och sen är det ju massa GUI-saker, inga konstigheter. Vi bygger vårt GUI. Vi sätter lyssnare på de två knapparna. Och så lägger vi också till mouse listeners. Alltså vi vill ju lyssna på massa olika saker. Bland annat när vi pressed, det är ju helt enkelt när vi trycker och håller ner. Released, clicked och dragged också, alltså när vi flyttar musen medan vi har musknappen intryckt. Och i alla de här fallen så skickar vi bara vidare de här sakerna till drawing controller som har en metod som heter handle mouse pressed för den till exempel. Drawing controller har ju en privat enum för att ha koll på vilken tool är det vi ska välja just nu. Där har vi koll på den. Den har även koll på sketchblock och håller koll på x- och y-koordinater. Och den får in den här sketchblock som parameter till sin konstruktor och default sätter vi då att det är line tool. Och sen har vi helt enkelt i alla de här har vi då en switch case-sats då. Så att vi gör olika saker beroende på vilken tool som är valda. Och ibland ska vi göra samma
Och ibland ska vi göra ingenting för de här. Och ibland gör vi olika. Det var ju alla. Så nu är vårt uppdrag att först omdesigna det här programmet och använda state istället. Och state används väldigt ofta för att bygga bort if-satser eller i det här fallet switch case-satser. Så det är alla de här som vi vill bli av med. Och vi vill istället använda polymorfism för att skapa en lösning där vi, när vi lägger till en ny funktionalitet, i det här fallet kommer det vara att radera en linje, så vill vi göra det främst genom att lägga till en ny kod, alltså skapa nya klasser och inte ändra i befintliga. Här är det ju raka motsatsen. Varje gång vi lägger till en ny tool så måste vi ändra i alla de här switch case-satserna. Så det är väldigt mycket kod som vi behöver ändra. Och omfattande if-satser är ju svåra att underhålla. Och dessutom riskerar ju den här klassen att växa och få ett väldigt stort ansvar när det här programmet växer. Så vad behöver vi helt enkelt ha då? Då är det kanske ganska lämpligt att det vi vill ha är ju, så att säga, vi bygger bort if-satserna. Och då är de olika fallen, ja, det är line eller move, alltså våra tools. Alltså låter vi det här bli grunden för våra nya klasser, våra states, våra tillstånd. Så vi gör ett interface som heter tool och så låter vi den ha subklasserna lineTool och moveTool till exempel. Så vi kör väl igång med det. Interface tool. Vad ska det ha för metoder? Då borde vi egentligen kunna knycka de här, va? Vi kan till och med vara så här smarta så att vi knycker dem med kommentarer. Det är nästan för bra för att vara sant. Handle mouse released. Handle mouse clicked. Handle mouse dragged. Och sen var det väl inget mer. Sen det här är ju mer sådana här när GUI, när vi i vårt GUI väljer vilken tool som ska vara aktiv. Och sen har vi en hjälpmetod här. Vi får se lite vad som händer med den. Så då borde ju våran tool vara klar. Och dessutom är metoderna i interfacet kommenterade. Det här ser ju fantastiskt bra ut. Det vi behöver är en klasskommentar. Men den kan vi vänta lite med så att vi känner att vi har full koll att det här blir en bra lösning. Då. Så då skapar vi några som implementerar det här. Och då kan vi till exempel ha en line tool. Och den ska ju då implementera interfacet tool. Och så får vi massa metoder. Och då är det ju snyggt att vi kör inherit doc kan vi lika gärna göra. Och då kan vi lika gärna göra det direkt. Så glömmer vi inte bort det. Det här är ju ingenting som riskerar att bli något knas. Det var annorlunda om vi skrev kommentarerna här. Så kan det vara att vi kommer på sen att vi vill göra det annorlunda.
Och då kan vi helt enkelt bara titta kanske Line Tool. Då går vi till Drawing Controller och så tittar vi i varje metod. Vad är det vi gör om det är Line Tool? Ja, dels kanske Line Tool vill ha tillgång till de här, antar jag, instansvariablerna. Vi utgår ifrån det. Och då behöver vi ha en konstruktor där vi tar in i alla fall sketchblock, va? Så nu kan vi kolla här, ja. Så i Handle Mouse Pressed så borde vi helt enkelt bara kunna kopiera med oss de här. I Handle Mouse Released. Då ska vi, så att säga, det var lätt vi tänkte, här ska vi inte göra någonting, men det ska vi ju inte göra, utan vi ska göra samma som move. Så har vi handle mouse clicked. Där ska vi inte göra någonting. Och då är det ganska viktigt att vi skriver det så att ingen tror att vi har bara missat att göra någonting här, utan vi vill inte göra någonting här, och då är det tydligt att vi anger det med kommentarer. Och så har vi den sista, handle mouse dragged. Då ser vi ju här nu, nu behöver vi ju den här hjälpmetoden line to. Då är lite frågan vad vi ska göra med den. Vi skulle först kunna kolla hur många ställen används den ifrån, och det här ser ju inte ni. Men det enda stället den används för just nu, det är just här. Så då kanske vi helt enkelt kopierar med oss den här privata metoden och lägger den här. Och sen om vi senare kanske märker att det är flera olika subklasser som är intresserade av den här, då får vi kanske ompröva det här. Men vi vill ju inte lägga det i någon abstrakt superklass om den bara ska användas i Line Tool. Så nu borde det vara så att den här är helt färdig, va? Gick ju nästan lite för fort. Den andra kallar vi då för Move Tool. Även den ska implementera Tool. Vi gör på samma sätt som vi gjorde i Line Tool. Att vi först tar de här instansvariablerna och kopierar med dem. Vi skapar en konstruktor som tar in sketchblock. Ja, den ska inte ha någon underscore här. Vi vill ju
inte prefixa parametrarna, utan vi prefixar instansvariablerna för att lättare skilja dem från lokala variabler. Även om det egentligen inte är så viktigt, för vi ser ju att editorn ger de här en annan färg, så det är ganska lätt för oss att skilja på dem ändå. Så i handle mouse pressed för move tool, i handle mouse released i handle mouse clicked, ingenting ska vi göra här. Och vi vill skriva ut det tydligt. Handle mouse dragged. Och inget mer. Och här såg vi, men det visste vi redan innan också, att vi inte behöver ha någon, eller någon. Vi visste att vi inte behövde den här hjälpmetoden. Line 2 eller vad den hette. Men det är ju snyggt om vi även här kör inherit doc. Så är ju de här helt fixade. Det var ju konstruktorn som inte är kommenterad och inte klassen heller. Men i övrigt så är de kommenterade. Så då testar vi väl det här. Så då borde vi då i våran drawing controller, så har vi ju nu slaktat den här enum. Drawing controller. Ja, det är frågan. Behöver den ha koll på alla de här sakerna? Vi är lite osäkra på det. Så vi kan låta det vara så här. Så istället för den där så kommer vi då behöva en tool då, som kanske heter typ current tool eller liknande. Ja, den heter actual tool här. Ja, jag kände nästan att current tool var bättre, men så istället för att köra tools.line så får vi då köra new line tool och sen skickar vi in sketchblock hit då. Och nu istället för att köra en switch case sats här då, så kommer vi istället bara skicka det här vidare till metoden som heter likadant, handle mouse pressed, och så skickar vi bara med x och y här. Handle mouse released, samma sak där. Här behöver vi inte ens skicka med några saker. Och i handle mouse clicked, och till sist också i handle, nej det var inte alls sist. Jo, det var det. Den sista if-satsen eller switch-satsen vi tar bort i alla fall. Och i den här då så behöver vi helt enkelt istället köra new move
Tool och skicka in sketchblock här. Och vi hade ju nu döpt om den här så den heter ju inte Actual Tool. Det var ju egentligen jag som fick för mig att Current Tool kändes bättre än Actual Tool. Vilket egentligen kanske inte var så solklart. New Line Tool och skicka in Sketchblock. Och den här hjälpmetoden behöver ju inte ligga här då längre, för nu ligger ju den istället i den subklassen där den behövs. Och nu märker vi här, vi behöver ju inte alls ha x- och y-koordinaterna här nu, utan det hanteras ju av de här olika tools-klasserna. Vi hade lite imports som vi inte längre behöver. Så då tar vi bort dem också. Så då är frågan, kommer programmet att fungera nu när vi bara kör det så här? Vi provar. Det går att starta i alla fall. Om vi byter här nere så byts det här. Den koden har vi inte rört, det vore ju kanske konstigt annars. Det intressanta här är ju, kommer jag kunna rita ut en linje? Wow! Kommer jag kunna flytta en linje? Det här är ju helt fantastiskt. Det verkar ju faktiskt som att allting fungerade precis som vi ville. Då tar vi oss an den här nya funktionaliteten. Att då var det vi kan redan nu rita ut linjer, flytta linjer, men nu ska vi även kunna radera linjer. Så då behöver vi ha en till subklass som implementerar det här tools-interfacet. Som vi då, om vi fortsätter på samma namnsättning, kommer vi få heta då Remove Tool. Och här har vi dock inga kommentarer att kopiera, utan här måste vi istället skapa den här funktionaliteten själv. Medan vi funderar på det så kan vi kopiera inherit doc på alla fall. Klart. Och vi vill ha en konstruktor som tar in en sketchblock. Och då behöver vi ha en instansvariabel för det också. Och då är frågan, finns det någon funktionalitet som vi kan använda oss av då? Och då är det ju kanske bra om vi tittar i den här sketchblock, för det är ju den som vi skulle kunna hitta det här i, va? Den här är ju mest sådana här GUI-grejer, vi rensar bakgrunden. Här lägger vi till en figur, alltså i det här fallet är alla figurer linjer. Vi har också en temporär, det är för att när vi håller på att flytta den och så här, att vi ska kunna skilja ut vem det är som är, vilken som är temporär då. Här tar vi bort den. Här gör vi den här temporära permanent. Och här skapar vi en temporär. Den här gör vi väl hela tiden när vi till exempel flyttar en linje och även när vi ritar ut den.
Här kan vi ta bort en figur. Här kan vi ta bort den temporära figuren. Och här är ju något för att vi ska kunna identifiera. Det här är ju en hjälpmetod, den kan vi ju inte anropa. Vi kan göra en figur temporär. Det är ju när vi ska flytta dem då. Då såg vi ju här att vi hade ju faktiskt en metod som heter remove shape, som tar in x- och y-koordinaten. Och då verkar det som att det tar bort den figuren som innehåller den här punkten. Då borde vi bara kunna anropa den väl? Så då borde vi väl rent logiskt kanske göra den i mouse-klickt, eller? Den inte. Remove shape heter den. Ja. Och så skickar vi in x och y. Och vi ser att den här klassen behöver ju inte ens ha x och y som instansvariabler i så fall, om det är så här lätt. De andra hade ju det, för ibland ville vi lagra den här informationen, antar jag. Det kan vi kolla. Annars bör vi ha fått någon varning på det, va? Så att de andra borde vi helt enkelt bara kommentera med do nothing. Så att ingen tänker, det här kan ju inte vara sant. Vi har så här lite funktionalitet i en klass. Och då skulle man ju kunna ha något, tänka att det här kanske inte var helt idealt. Alltså vi får en subklass som bara är intresserad av en metod här då. Alltså att bara implementera den ena. Och att vi skulle kunna tycka att det är problematiskt. Men jag tycker inte det är något problem direkt här. Då ska vi se, nu har vi gjort remove tool, men vi kan ju inte använda den, för det finns ingen möjlighet i vårt GUI att välja remove tool. Vi har ingen knapp för det. Så att då går vi väl till vårt GUI här. Och sen så här ser vi att vi har knappar. Då vill vi helt enkelt ha en remove button då. Här skapar vi knapparna. Så gör vi en remove button här då. På precis samma sätt. Och då ser vi här att ni ser att det finns lite inlagt några blanksteg här före och efter. Och det har nog med, vi fick ju den här längst ner i vänstra hörnet. Och så som det här GUI:et är konstruerat, så ligger bara de här komponenterna i förhållande till varandra. Så då gissar jag att det här är för att dels vill man ha de här lika breda, men det är inget problem för det är de ju ändå. Och så vill man ha dem en bit från vänsterkanten utan att göra det på något annat sätt. Och det kanske gör att justeringen på knapparna blir bättre med det här någonting. Jag tänker mig att vi följer det här då. Och då är ju problemet med remove är ju att den är två stycken tecken större än move. Så gissningsvis blir det kanske så där. Vi vill ju ha dem lika långt från vänsterkanten. Annars kommer det väl se ut som att när vi byter vissa knappar så hoppar den här labelen. Vi får se lite. Vi testar så här, annars får vi bara ändra det där. Sen har vi lite lyssnare här. Då måste vi göra samma sak för remove button. För har vi ingen lyssnare på den så spelar det ingen roll om vi har en knapp, för det händer ingenting. Så den här blir väl samma. Här hämtar vi ut den här texten som vi precis skrev och så skickar vi den till våran label tool.
Och vi ska ju däremot inte anropa handle line button clicked, utan vi ska säga handle remove button clicked. Och då får vi såklart ett error, för vi har ju ingen sån metod. Den måste vi ju fixa. Mouse listeners borde ju inte vara någon skillnad, va? Det blir ju till drawing controller vi kommer skicka det här. Så att det är ju precis som tidigare. Då är det helt enkelt, vi behöver ha den här metoden. Handle remove button clicked i drawing controller. Och då ska vi helt enkelt köra där. Current tool är lika med new remove tool och skicka in sketchblock, va? Den kan vi ju kommentera på samma sätt som de andra direkt. Handles when the remove button is clicked. Spännande, det kanske till och med funkar så här, eller? Vi testar och kör. Nej, det gjorde det inte alls. Något har vi missat här nu, den knappen är inte med. Fast vi tyckte vi var så duktiga här. I vårt GUI. Det är ju någonstans där vi lägger in... Här lägger vi ju in dem i vårt... I våran button panel. Så. Ser vi om det går bättre nu. Nu finns den med. Ska vi se här då? Ja, för du ser. De här är likadana. Men får vi den här? Boom! Den verkar ju inte alls vara formaterad. De här hade bara ett där. Då tar vi bort ett där. Det här var kanske en petitess. Det var inte det här som var... Nu ser det bra ut, va? Ja, så line button, den vet vi funkar, men det är bra att move funkar. Nu kommer det stora testet. Kommer den här att försvinna när jag klickar på den? Jag tar ett djupt andetag. Ja, men det är ju helt fantastiskt. Vem kunde tro att det skulle gå så här bra? Det betyder ju faktiskt att vi har löst uppgiften på rekordtid. Så det vi har gjort är att ersätta den här privata enum med ett interface. Det vi hade i if-satserna har vi brytit ut till subklasser istället. Det vi kan tycka är lite knasigt kanske, det är väl den här klassen nu. Drawing controller. Vad gör den egentligen? Den här klassen gör ju nästan ingenting nu. Det enda den gör egentligen, drawing controller, det är ju att vidarebefordra massa saker till current tool hela tiden. Och sen väljer vilken tool som vi ska använda. Så det känns väl lite grann som att vi borde kunna slakta den här klassen, va? Så att den som nu jobbar mot Drawing Controller borde ju kunna jobba direkt mot vårt current tool. Den koden vi har här ungefär. Och det är väl helt enkelt vårat GUI, va, som gör det.
Så då skulle vi kunna börja med att kommentera bort den. Då får vi ju lite error så här. Vi kanske börjar med att bara kommentera bort koden här tills vi har fått allt att funka. Så att det här inte visar sig vara något jätteknasigt. Så istället för Drawing Controller vill vi då anropa Current Tool. Då bör vi ha den som en instansvariabel också. Vi kanske kan, den var ju line tool som default, va? Vi kopierar med oss den. Så alla ställen här med drawing controller, och de hade ju samma namn väl? Nej, det här var ju inte alls samma. Det här är att vi väljer vilken tool som ska vara vald. Så det ska vi inte ha en metod för, utan istället kör vi då new line tool här då. Och så ska vi skicka med sketchblock. Current tool. Här vill vi då byta till move. Så då skapar vi ett move tool. Och till sist har vi då remove. Då kanske vi är så lata. Nästan allt är ju identiskt med den här raden. Här däremot borde vi bara kunna ersätta Drawing Controller med Current Tool. För här är ju Handle Mouse Pressed, fanns ju i våran Drawing Controller, men den finns ju också i vårat interface. Var det så enkelt alltså? Det har nästan gått lite för enkelt. Hoppsan! Där fick vi ett exception när vi kör det. Vi fick ett null pointer exception. Vad spännande! Det här vill vi ta reda på. Vad berodde det på? Så vi... Jag får tag i den här, kan jag visa. Här har vi fått då ett exception. Då har vi fått null pointer exception. Och när det gäller våran kod då, så har vi fått den i line tool handle mouse dragged. Och det var ju ganska logiskt, för vi skulle ju precis rita ut en linje. Så kan vi dra ner den här så ser vi lite bättre igen. Så då får vi ett null pointer exception. Gissningsvis är ju helt enkelt sketchblock null, va? Eller? Det hade ju förklarat saken i alla fall. Nej, det ska den inte vara. Den kör vi new på här. Så det är ju egentligen ingen skillnad mot tidigare. Det här var ju lite förvirrande. Vi testar och kör det här programmet igen. För det var ju helt enkelt i när vi hade line tool, ja,
Så fick vi exception, ja. Ja, det får vi igen här nu. Vad spännande. Ja. Fast det borde kanske inte vara något, men skulle det kunna vara något problem när vi skickar in sketchblock här, så är sketchblock 0. Så. Vi ställer initiera sketchblock här. Annars hade vi inte behövt göra det här. Och testa då. Så funkar det. Då är det ju helt enkelt att vi skickar in 0 som är problemet, ja. Där sketchblock är inte skapad när vi gör det. Nu funkar allt. Men vi kan ju tycka att det kanske var snyggare om vi gjorde det som tidigare när vi har initialize GUI. Så skulle vi kunna egentligen lägga de sakerna här, allting, va? Även om det känns som det kanske kvittar. Då behöver vi göra det här senare också. Någonting sånt där kanske då. Då vore det jättespännande om det här kraschar nu, ja. Men det gjorde det inte. Vilken tur vi har. Då behöver vi rensa bort sakerna vi kommenterade bort. Och så behöver vi se att allt är kommenterat. Den här klassen behöver inte vara kommenterad för den har vi ju slaktat. I vårt GUI har vi ju egentligen inte ändrat någon metod på sådant sätt att vi behöver kommentera om dem. Tool har vi dock ingen klasskommentar till, så det vill vi ha. Är lite frågan vad vi, om det kanske är dumt egentligen, men å andra sidan är den ju väldigt hårt kopplad till det. Fast egentligen kanske det är dumt bara att nämna de här sakerna, även om de ligger i package och liknande. Hellre någonting sånt där kanske, a drawing tool. Och resten funkade väl. Line tool. Och det är typ tool for drawing lines. Och move tool. Så namnsätter vi väl, eller kommenterar på liknande sätt. Tool for moving, inte lines utan shape. Alltså den här ska vi ju kunna flytta vilken figur som helst. Så det är dumt att vi skulle råka skriva line här. Då kommer ju helt enkelt den här inte funka när vi sen börjar kunna rita ut fyrkanter och trianglar och ellipser och liknande. Och den här helt enkelt för att ta bort shapes då, alla olika figurer.
Och vi hade ju inte kommenterat konstruktorn heller några. De blir ju ofta lite intetsägande de kommentarerna. Någonting sånt här kanske då. Den kommentaren kanske vi kommer återanvända då. Även i de andra. Och så dubblerade vi visst den här då. Och samma sak för Line Tool då. Jag vill säga lite inkonsekvent säkert om vi hade punkt eller inte tror jag. Nu är väl alla kommenterade. Så här såg programmet ut när vi började. Och så här ser då programmet ut efter att vi har omdesignat det och lagt till den här nya funktionaliteten för att även ta bort saker eller ta bort figurer som i det här fallet enbart är linjer då. Och den stora fördelen här är ju att vi kan lägga till en ny funktionalitet nästan enbart i vår nya klass. När vi la till remove då, så var ju det främsta arbetet här. Och så var det någon liten ändring här, men det är ju inte hela världen för att Tiny Illustrator GUI var vi ändå tvungna att göra en ändring i, för vi var tvungna att lägga till en knapp som matchade den. Då är det helt okej att vi även behöver lägga till att vi kan göra en sån här. Tack ska ni ha! För att ni lyssnade och tittade på den här lektionen.